ska vi äta vår alldeles första lunch här. Och jag tror att det var så att de hade indisk mat, eller om det var asiatisk, delar ju visa sig. Men alltså, det spelar typ ingen roll vilken mat det är, när man har liksom den här utsikten. Det är så vackert här. Ja, nej, alltså man blir ju lycklig. Men det ska bli spännande att se hur maten smakar, för jag har ingen uppfattning om vad folk äter när de är och reser här. Alltså det roliga med den här resan är att det är typ som en honeymoon. Alltså ska man inte börja introducera lite friendship moons? Jo, 100%. Alltså inte det mycket... Varför ska vi vänta på män? Faktiskt. Alltså ärligt talat. Det är jättetrevligt när man får, när det kommer in en man i ens liv som kan ta med en på en sån här resa. Men det, man ska inte vänta på det. Men det är många kvinnor som väntar. Ja, det tycker man inte ska göra. Lev livet till fullo. Så att mannen som kommer in i livet bara adderar. Mitt table är already full. Han bara adderar glädje. Vad skulle du dricka sen? Papaya juice. Oj, vad du romance. Ja, jag sa den. Orange juice, passion fruit, cordial sprite. Queen. Alltså är en queen eller är jag romantic? Jag ska ta en Vado Romance, för det här är ju ändå vår friendship mode. Det var jättekul. När vi precis hade öppnat Swades i Stora Gallerian så kommer det fram en kvinna. En kvinna till mig och säger, jag måste bara säga, jag älskar din hund. Jag bara, ursäkta, vad sa du? Din hund, jag älskar din hund. Så hon trodde att jag var Zina, Queen Zina. Och det är en ära att bli ihop med en sån kvinna. Men jag tycker det är kul. Och jag vet att Zina också tycker det, att de laddar ihop och så. Ja, snälla. På Feminina Galan var det två personer som kan gratta henne till priset. Det är helt sjukt. Det är tokigt faktiskt. Men det roliga är att vi har en svart hijabi som jobbar på Swedes. Som de ibland tror är jag. Alltså det har ju börjat bli ett skämt nu. Hur olik mig kan man vara innan man tror att... Jag kan tror jag är det. Ja. Låg. Livet kom till alltså kan inte ni som inte är vana vid att se hijabis skriva, alltså ser ni inte på innan? Mm. Alltså jag tror inte det. Vet du? Men jag har en tjejkompis som nämner några namn. Mm. Men då pratade faktiskt om det här. Då sa hon... Du har en kompis som nämner några namn. Då sa hon att alla säger att alla haddar sig likadant. Ingen ser skillnad på haddar. Men det är ju inte så. Nej, jag vet. Men många säger så här, nej, jag ser inte skillnad. Då var hon så här, fast jag ser inte heller skillnad på Lisa, Lotta och Anna. För hon umgås inte i så vita kretsar. Nej. Och då blir det att blonda Anna och Lisa och Karin är ser likadant. Ja. Så det handlar nog om vad man... Så är det, alltså, hur van man är vid olika typer av sällskap? Jag tror det. Jag tror faktiskt det. Men det är väldigt kul. För att typ med Sina och dig så går de bara på fallen. Och med våra anställda. Ja. De går ju bara på fallen och de tittar inte på det ansiktet. Det är inte så viktigt. Nej, och det är väl det som är att skapa en liten trigger point. Mm. Jag är människa. Kolla med ansiktet. Alla får catcha. Alla människor kan ha semester här. Och njuta. Det är sånt där bilder jag har. Nu har huvudrätten kommit in. Gnocchi och vad var det för burgare? Det var en chicken sandwich med pommes. Jag kommer inte att testa din sandwich, men jag vill testa pommesen. För någonting som avgör om en restaurang är bra eller inte, det tycker jag är pommesen. Så jag kör ett pommes. Jag vet redan svaret. Ja, för du har redan testat. Jag gillar inte utländsk ketchup. Nej, men jag älskar fel. Men det är så gott. Och perfekt balans. Jättegod med pommes. Varma, frasiga, bra sälta. Och från en potatis till en annan så ska jag testa gnocchi. Jag tror inte jag uttalar det. Jag vet gärna att testa det. De lägger ju tid på upplägg. Du fick en hel oliv på mackan. Den här var kärmig. Den här tror jag att jag kommer att göra. Jag älskar ju crème crème i vanliga fall. Och det känns superspännande att testa någon med en frukt på. Och så var det något smul. Smulet var typ lite nötigt. Jag ska kolla på menyn sen exakt vad jag var att skriva på skärmen. Det här känns som din typ av efterrätt, Mikael. För den var inte för söt. Men det är behagligt. Så här, för att jag vet inte att ni ska se min hals. Det är väldigt varmt, jag har inte huvudet. Här är Michaela. Eftersom att vi är på vår friendly moon så behöver vi göra lite romantiska aktiviteter. Och en av dem är alltså
Sunset Cruise som vi ska gå på nu. Så nu blir det, man blir eskorterad från den ena stället till den andra. Att ni får se mig i utstyrslan ni aldrig har sett mig förut. Jag har aldrig snorklat. Mikaela har snorklat. Hur många gånger har du snorklat i ditt liv? Några år. Några år? Ja. Jag har aldrig gjort det. Och det här året, mitt handlar om att bara testa nya saker. Vi lever bara en gång. Så nu ska jag ner under vatten och ni ska få hänga med. Nu kommer förrätten här. Var det inte vår mat? Jag är så taggad. Alla ville på mig bli ett skämt. No, this is nice actually. Yeah. Can I see? For you. For you YouTube. For your YouTube. Yes. Okay. Yeah, this. Camilla, do this is actually good. I actually swimming. Det är ett stående skämt här att jag, alltså jag kan simma. Men när det var simskola med skolan. När vi hade simskola med skolan. Så hade de ett system där varje gång läraren tyckte att man klarade sig, alltså kunde simma, så behövde man inte komma på resten av lektionerna. Jag var den som var kvar. Okej, nu kommer förrätterna här. Nu hoppas jag att de har gjort det här. Har de steppat upp nu? Oj, oj. Kolla på det här. Det är lax och vitlaxbröd på något. Gud, det här ser jättetrevligt ut. Låt oss testa. It's giving sushi, men det är inte. She's vlogging now. That's why I'm talking to myself. Yes. So today you're gonna learn a lot about Swedish. So food is mat. Mat, that means food. Like our A's are all yes. Mat. Actually looking forward to this. It looks nice. Vet du, jag kommer på ett minus med det här stället. Portionerna är så små. Men som typ så ingår jag så man kan ju ta hur mycket man vill. Dags för huvudrätten och det är teriyaki kyckling med utan nudlar. Jag tycker att det har varit så himla roligt att vlogga. Så om du vill se mer av den här typen av innehåll på min kanal så får du jättegärna gilla och kommentera så blir jag superglad och tacksam. Och prenumerera så missar du inga kommande videos. Nu ska jag be mig av till nästa resort. Så vi ses tills dess. Ha det så jättebra. Hejdå!